Bingolotto presenteras av Volvo. Coop med mera. Och STS Solresor. Hallå, hallå, kan vi få lite ordning i salen här? Vi ska ha lite upprop och kolla så att alla har kommit. Bodies Without Organs, är ni här? Ja! Bra! Ensemble från Saturday Night Fever här. Bra! Andreas Lundstedt och Markolio är gruppledare. Ni kan ta era bingolotto och ge er iväg till soffan. Ni ska spela bingo om lite stund. Carina Lidbom och Robert Gustafsson från Fångad på nätet. Hallå! Är ni här? Ja, vi är här. Jättebra. Tack så hemskt mycket. Kul att ni är här allihopa. Rulla vignetten. Det är dags för det gamla slagskeppet Bingolotto, programmet som byggde TV4. Och det är jättebra att ni skickar in alla era lotter varje vecka till extra chansen. För om man drar lotter här ur, vilket vi gör i programmet, så har man nämligen chans att vinna lådor och en massa annat smått och gott också. Och vi drar flera stycken i den här lådan. Det är bara att skicka in din lott, oavsett om du har vunnit eller inte, så kan det bli dig som jag ringer upp nästa vecka. Jag ska fiska upp någon här som jag ska ringa upp, tänkte jag. Under tiden så kan ni ta och applådera, för här sitter ju Andreas Lundstedt och, ska du se ut sådär, Markoolio! Ja. Välkomna! Tack, tack. Hur är läget? Bra. Oh, känns stabilt. Ja. ni ska köra Saturday Night Fever premiär på torsdag, va? Stämmer alldeles. Hur känns det? Jo, det känns, det är nervöst, men vi känner att showen sitter väldigt bra. Förvånansvärt bra vid det här skedet, för nu brukar man vara lite förvirrad kanske. Men det känns, det rullar på fint nu. Ja. Ni hade ju publik genomgång igår. Det här går ingen vidare, jag får ingen ton här. Ring morsan, ring morsan. Nu ringer du. Hallå. Den funkar inte, telefonen. Nu. Så. Det är så att jag ska ringa upp någon här nu. Och om det ringer i din telefon, så bli inte rädd att säga att det är moster som ska skvallra, utan svara bara. Så kan det vara jag som ringer. Annars? Jo, det knallar. Själv. Det verkar inte vara någon hemma där, du. Tråkigt. Vad tråkigt. Ska vi ringa upp en ny, eller? Jag har en till här. Jag tog en reserv, nämligen. Ja, kör. Visst var det någon som svarade? Ja, det var det. Så ring igen. Lägg på luren! Nu ska vi se. Vilken... Vilken tur han har. Det här är sanslöst. Jag ringer upp igen. 310553. Svara nu då. Ja. Det är spännande det här. Va? Här är det bra TV. Eller? Live. Ja, telefon. Välkommen till Valentin Bypartners. Våra uppgifter är måndag till fredag. Och där ringde man ju förgäves. Herregud. Jo då! Nej, men annars! Jo, det ska bli väldigt kul med Saturday Night Fever. Du stänger inte den här jäken av, eller? Hörrni, berätta lite mer om Saturday Night Fever. Vad ska ni spela? Och... Vad? Ja, var? Var? Oscarsteatern i Stockholm. 4, 5, 6. Jag ska prata och göra det samtidigt. Det är svårt. Torsdag då. Torsdag. Mm, sen kör vi onsdag, torsdag, fredag och dubbel på lördag. Varför ska du se ut? Du är ju huvudrollsinnehavare, eller hur? Ja. Du är... John Travolta, kan man säga. Men vem? 85. Hallå? Hallå, ja. Henny? Ja, det är det. Hej! Hejsan. Tittar du på TV? Jag tittar på TV, ja. Tittar du på, vad har du för kanal på? Jag tittar på 4. På Bingolotto? Ja. Yeah. Har du sett vad jobbigt och svårt det var att ringa fram här nu? Ja, det ser man. Men nu är vi framme här nu. Ja. Hur är läget? Det var första gången det.
Ja, det var det, va? Ja, jag har inte varit framme någon gång. Det lönar sig att skicka in till extra chansen nu. Ja, det ser man. Vad vill du ha för låda här nu? Ja, vi ska se. Jag är ju först, så jag kan få låda 6. Låda nummer 6, ja. Ja, det är först, ja. Du, vad har du gjort idag annars? Ja, jag har varit ute i trädgården och... Och påtat? Ja, just det. Du, ska vi ta och titta vad som döljer sig här bakom? Det kan vi göra, ja. Mat med mera. Ja, det kan man. Det kan du behöva henne kanske. Ja, det 1000 kronor har du vunnit mat för. Eller 15 000 kronor är det rättare sagt. Inte någon utlottning heter. Det är 15 000 kronor mat och du kan handla elektronik och vitvaror och allt annat möjligt också. Det är inte dåligt det. Det är inte dåligt henne. Nej. Ha en bra dag och fortsätt skicka in till extra chansen. Det ska jag göra. Tack så hemskt mycket. Hej då. Hej, hej. Herregud. Det gick ju till sist. Hör ni, vad säger som att spela lite bingo? Absolut. Reglerna är följande. En enkel rad ger 100 kronor. Två enkelrader ger 500 kronor och Hörnbingo genererar en ny lott. Här är första numret. Oj, herregud, vilken pers. Niklas 35, 3-5. Niklas 37, 3-7. Niklas 40, 4-0. Niklas 44, 4-4. Och där ser vi dagens kontrollant, Levi Järv också. Statens kontrollant som kontrollerar att allt går rätt och rättvist till. Bertil 12 hade vi där också. Och Bertil 03. Där är Gunn som ska få en låda här lite senare idag. G46. Gustav 46, eller G som är Gunn också, om man vill ha det så. Niklas 42, 4-2. Det går det för er, grabbar? Mm. Ja, det är väldigt utspritt än så länge. Ja. Inte fem samlade i klunga. Bertil 14, 1-4. Och där är Ingmar Andersson också, en lådchansare. Olof 64, 6-4. Gustav 56, 5-6. Niklas 38, 3-8. Undrar vad som händer om jag får bingo då? Jag kan inte ringa in då. Ivar 17, 1-7. Och får ni nu bingo så ring in på 099 575 75, 099 575 75, så kan ni ha chans på lådorna här om en stund. Niklas 31, 3-1. Ivar 20, 2-0. Ivar 22, 2-2. Olof 61, 6-1. Ivar 29, 2-9. Grattis!
Kul, kul. Kul att de kom in. Kul för honom. Gustav 52. 5-2. Andreas, det är inte långt ifrån en bingo där. Nej. Några stycken. Markoolio? Det ser ganska mörkt ut, men jag kämpar. Jag kämpar. Det är bra. Bertil 6. Enkel 6a, kanske hjälper lite. Mm. Olof 70. 7-0. Bertil 15. 1-5. Niklas 32. 3-2. Där var det bingo. Då kan ni sätta på korken på duttpennorna, grabbar. Det blev inget. Nej, det gick inte vägen den gången. Inte ens en ny låt. Bättre lycka nästa gång. Bättre lycka på torsdag, hörni. Ja, lycka tack. Till då. Vi ska få tack. Se ett smakprov i showen också lite senare. Yes. Men släpp inte era bingolotter, för nu är det dags för det här. Där skulle den sitta. Det var mat med mera som det är dags för. 1 000 kronor extra till matkassan. Men man kan köpa som sagt annat för de pengarna också om man redan känner sig mätt. Men man ska ha rätt lottnummer. 4206 ska det vara. 4206. De har släppt 6 singlar från sin debutplatta. Alla 6 har legat på Sveriges Radios topplister. Nu senast Open Door på Svensktoppen. Alexander Bard är kort sagt ett låtskrivargeni. Han är primus motor i, mina damer och herrar, Bodies Without Organs. Those crazy nights we spend together as voices on the phone. Wishing we could be more telepathic. Tired of the nights I sneak alone. Wishing we could redirect the traffic and find ourselves a home. Can you feel the raindrops in the desert? Have you seen the sun rays in the dark? Do you feel my love when I'm a present? Standing by your side while miles apart. Sunshine and the rain, love is not the same. Sunshine and the rain. Sunshine and the rain, love is still the same. Sunshine and the rain. Even if we call the highest power, we can only do one town at a time. Words are not enough, action speaks louder. Second time around. Can you feel the raindrops in the desert? Have you seen the sun rays in the dark? Do you feel my love when I'm a present? Standing by your side while miles apart. Sunshine and the rain, love is still the same. Sunshine and the rain. Sunshine and the rain, love is still the same. Sunshine and the rain. Sunshine. When I'm in Berlin, you're off to London. When I'm in New York, you're doing Rome. All those crazy nights we spend together as voices on the phone. Can you feel the raindrops in the desert? Have you seen the sun rays in the dark? Do you feel my love when I'm a present? Standing by your side while miles apart. Sunshine and the rain, love is still the same. Sunshine and the rain. Sunshine. Sunshine.
sunshine and the rain. Love is still the same, sunshine and the rain. Can you feel the raindrops in the desert? Have you seen the sun rays in the dark? Do you feel my love when I'm a present? Standing by your side while miles apart. Sunshine and the rain, love is still the same. Sunshine and the rain. Sunshine and the rain, love is still the same. Sunshine and the rain. Det är inte alla band som har en hitkavalkad efter en skiva. Bodies Without Organs. Ska vi gå på telefonerna? Hallå? Det där med telefonerna är inte min grej idag, verkar som. Hallå? Hallå, ja. Hej, vad heter du? Ann-Charlotte här. Hej, vilken tur att det var någon som svarar. Ja. Men för att du har ju ringt in. Ja. Så var det vi som svarar. Men det var väl tur i alla fall? Ja, jättetur. Du, vad vill du ha för låda? Vilket nummer? Jag vill ha nummer 9. Nummer 9. Vad gör du annars när du inte tittar på Bingolotto och ringer in? Ja, just nu är jag förkyld, men jag är lite lokalpolitiker i Halmstad. Lite lokalpolitiker, ja, bara? Ja, lite grann bara. Lite, ja, lite större. Ja, vilket parti? Moderaterna. Jaha, men då blir det ju större och större, verkar ja, som. Ja, precis. Just nu. Det går framåt och framåt. Ja. Du, ska vi ta och kolla vad det är för någon som döljer sig bakom 9:an? Ja. Är du beredd? Ja. Du ligger ner eftersom du är förkyld, antar jag. Nej, jag sitter på den. Du sitter, ja. Det kan bli riktigt stort det här, vet du. Ja. Tittar vi där. Ett fotopaket, Ann-Charlotte. Jättebra. Funkar det bra? Det var bättre. Det består av 2 kameror. Och inte bara det, du får en liten kompakt kamera plus en stor. Och en EasyShare färgskrivare också, som gör att du kan skriva ut bilderna på en gång. Ja, jättefint. Då slipper du ha dem i datorn eller i kameran, vet du. Ja, det var precis vad jag pratade om igår. Du pratade om det här igår? Ja. Vilken tur då. Ja, jättetur. Du, krya på det så länge. Ja, tack ska du ha. Hej då, Ann-Charlotte. Hej då. Då ska vi se om vi har någon mer lådaspirant. Hallå? Hallå, hallå. Titta, det börjar fungera med telefonerna. Vad heter du? Anita Fernerö. Var ringer du ifrån? Kvicksund. Kvicksund? I Västmanland där? Ja, ligger, ja, precis. Gränsen mellan Sörmland och Västmanland. Ja. Och vad sysslar du med när du inte tittar på Bingolotto? Ja, då är jag lokalvårdare. Ja. Ah, eller städare. Ja, precis. Eller hygientekniker döpte de det där till ett ja, tag. Ja, det har jag också hört. Ja. Ja, men sen tog de bort det, tror jag. Så blev det lokal, någon slags mellanting mellan städare och ja, hygientekniker. Hygientekniker visste man inte vad det var. Nej. Vilket nummer vill du ha på lådan? Ja, det var en bra fråga. Vi provar med 7. Mm. Du, hur är det när du kommer hem från jobbet och det är skitigt hemma? Är inte det hemskt tråkigt att börja jobba igen då? Nej, men då låter det vara. Det kanske är så, va? Ja. Det, kockarna gör sämst mat hemma och, ja, och det är samma med lokalvårdare också. Ja. Du, ska vi ta och kolla vad som döljer sig bakom 7:an? Ja, tack. En solresa har du vunnit. Nej, vad hemskt. Nej, Anita. Det är jättebra. Du ska få åka till Greklands största ö, Kreta. Det är fantastiskt där. Nej, men jag tror inte flyga. Det blir värre där. Men det där löser vi på något annat sätt, så Anita. Mm. Men när du kommer till Kreta så besök Knossos, aha, kulturens vagga. Minotauren på Knossos. Mm. Jag tror att det var där som Pandoras ask också stängdes. Oh, ja. Kommer du ihåg vad som var kvar i asken? Nej. Tro, hopp och kärlek. Aha. Puss och kram, Anita. Tack, hej. Hej då. Nu är det dags för någon att bli riktigt lycklig. Vi ska lotta ut den här bilen. Det är en Volvo S40 till ett värde av 218 600 kronor. Men man måste ha rätt bingolott. 3687 ska serien vara. 23 328 ska lottnumret vara. Och den lotten är såld i Eskilstuna. Grattis! I början av programmet så såg ni ju säkert att jag drog en lycklig vinnare här från Bromölla, var hon ju, Henny, när vi äntligen kom fram.
i extra chansen. Jag tänkte att jag skulle dra en till och kolla vem det är som får komma hit till studion nästa vecka och få en låda. Det ska Evy Hall från Västerås få göra. Evy Hall, grattis, vi ses här i studion nästa vecka. En som jag drog i lågchansen förra veckan var ju Gun Persson från Sundsvall. Välkommen hit äntligen. Tackar. Du, vad händer när man sitter och tittar på Bingolotto och så ser man att programledaren drar ner och så läser man upp sitt, ditt namn? Läste jag. Hjärtan flyger på halsgruppen. Det var så, tänker man. Det är inte jag. Nej, nej, måste jag åka dit, tänkte du? Ja, jag tänkte det, för jag var sjuk, jag med förkylning. Ja, ja, ja. Men nu är du pigg och kry, ser du ut så. Ja. Ja. Du, vilket lådnummer vill du ha? Ja, jag vet inte. 8 kanske. Du har haft en hel vecka på dig att fundera. Ja. 8 kanske. Ska vi titta på den? Ja, tack. Sportartiklar, Gun. Det kommer ju sitta som en fläskläpp på dig. Va? Du får sportartiklar, sportmode och allt annat du behöver för ett aktivt liv. Träning och idrott. Och mycket inomhussporter är det också. Allt till ett värde av 20 000 kronor, Gun. Det passar bra. Du är hundvakt, vet jag annars. Du är hundvakt annars. Åt en Jack Russell, eller hur? Ja. Så det passar jättebra att få lite fritidskläder till dig när du är ute och går med hunden. Sen har jag barnbarn som idrottar, så det kan ju vara bra att få. Ja. Och du har ju redan 10 000 också, för du fyllde i företagsjakten förra veckan. Har jag det? Det är inte ont någonstans, va? Det visste jag inte. Grattis, Gun. Ja, tackar. Jag har någonting till dig, jag med. Det är från föreningen. Åh! Det är från Sundsvalls, Ortvikens. Är det de du köper Bingolotto? Ja. Häfners, Ortvikens, ja, IF. Det är en gammal förening, ser du. Herregud. Det står på vimpeln. 1898. Ja, nu har jag en keps också. Ja. Tack så mycket. Vimpel, ja. Och vimpel också. Vi har ju något av ett 70-talstema här i Bingolotto ikväll, eftersom Saturday Night Fever ska känna sig lite mer hemma. Och vi har en inringning som är ganska spännande faktiskt. Jag har en liten grej här. Det här är 10 000 kronor från 1970. De kan bli dina, men det är 10 000 kronor från 1970 uppräknat till dagens penningvärde. Och det är mycket pengar. Det är mer än dubbelt, det är mer än 3 gånger så mycket, det är mer än 4 gånger så mycket också. Det är faktiskt mer än 5 gånger så mycket pengar som det här är värt. Du kan ringa in om du har slutsiffra 1, 7 eller 8 på din lott. Då ringer du 099 236 36. 099 236 36. 10 000 kronor från 1970 uppräknat i dagens penningvärde alltså. Gun, du var med då, 1970. Ja, det var jag. Hur mycket tror du det är värt idag? Ja, ska jag säga. 4 gånger för mycket. 4 gånger, 5 gånger med. Jaha, 5. Mer än så också faktiskt. Oj då. Mm. Hör du börjar mullra här ute, Gun? Ja, jag hör det. Ja. Ring in på 099 236 36. Nu kommer... Oj, oj, oj! Det är Robert Gustafsson. Ge honom en stor applåd! Tjena Robert. God dag på dig. Hur är läget? Jo, det är väl bra med mig. Du, vad kommer du kom in på en Harley Davidson här. Ja. Ska du lotta ut den eller? Jag tänkte det. Vad bra. Tack att jag visste. Jag kände det på mig på något vis. Ja. Då har du kommit till rätt program. Vad härligt. Berätta lite grann om den här pärlan. Vad det är för någonting? Ja. Ja, du sa det skedde en HD Sportster 883 kubik. Nu är väl Ocean-motorn och den här är trevlig. Den är mycket trevlig. Ja. Vad kostar den? Hur mycket är den värd? Ja, den kostar kanske 90 000 ungefär. Ja, i runda slänga 90 000. Ja. Men då måste man ha rätt lott också. Det är en fördel. Det är en fördel. Ja. Det är en som du lottar ut. Alltså. Ska vi ta och titta? En, den här, just den här. Just den här. Som den jag fungerar. Har kladdat på. Den fungerar. Vi ska ta och... Så tvätta den aldrig sen. Vi ska ta och titta på vilken lott man ska ha. 3690 och nummer, vad står det? 58 592. Och vinnare är Nathalie Persson i Nackköping. Hej! Lotte det sån i Vilhelmina däremot. Nej, Elsa Nilsson i Löddeköping, 89 år gammal. Har vunnit. Nej, lotten är såld i Vilhelmina. Ja. Nästa akt då ska Robert och Carina Lidbom också sitta ner och prata lite mer.
Och så blir det Saturday Night Fever och Superchansen och fortsätt kolla på Bingolotto, vet jag. Hej så länge. Oh, jäkla. Jag åker med dig. Jag åker med. Till Bingolotto, hoppas ni hann ringa in på inringningen och uträtta alla andra behov också som man behöver göra ibland när det är paus. Ni har kommit tillbaka till ännu ett vinstregn här i Bingolotto. Vi ska börja med den här pärlan. Det är en bil. Det är en Volvo V50 som är värd 228 600 kronor. En sportkombi, och det är en infotainmentsystem i den här bilen också. 3683, 13170 är den lott man ska sitta inne på. Och den lotten är såld i Mullsjö. Det innebär att den här pärlan V50 kommer att rulla på vägarna utanför Mullsjö. Nej, vad säger ni hörni? Nu tar vi kör lite bingo. Tvåans bingo är det dags för, och reglerna är precis som vanligt. En enkel rad ger 100 kronor, två enkelrader ger 500 kronor och hörnbingo ger en ny lott. Några lodräta rader gills inte. Här är första numret. Niklas 36, 36. Niklas 43, 43. Bertil 10, 1-0. Niklas 38, 3-8. Olof 66, 6-6. Hallå, där sitter en njurunda ryttarförening. Niklas 35, 3-5. Bertil 14, 1-4. Ivar 30, 3-0. Gustav 55, 5-5. Får ni nu bingo så ring in på 099 575 75. 099 575 75. Lådorna är späckade. Olof 69, 6-9. Gustav 48, 4-8. Gustav 46, 4-6. Ivar 21, 2-1. Ivar 18, 1-8. Bertil 9, enkel 9. Gustav 52, 5-2.
Gustav 54. 5-4. Grattis, bingo på läktaren. Olof 72. 7-2. Bertil 11. 1-1. Bertil 8. Enkel kringla kan man säga då. Bertil 8, enkel 8. Niklas 44. 4-4. Bertil 2, enkel 2. Där var det bingo. Innan pausen så hade vi en inringning på den här slanten. 10 000 kronor från 1970 uppräknat till dagens penningvärde. Gunvor Pettersson i Uppsala ringde in och hon får, hör och häpna, 10 000 kronor uppräknat är 67 400 kronor. Grattis! Det lönar sig att ringa. På fredag är det premiär på Lorensbergsteatern här i Göteborg för en föreställning som har gått för fulla hus. Och det var fulla skratt också i Stockholm när Fångad på nätet har spelats. Välkomna in två av våra roligaste skådespelare som vi har här i landet. Carina Lidbom och Robert Gustafsson. Hej Carina, hej Robert. Hur är läget? Jo, tack, bra. Ja. Ni verkar ha kul här. Ja, nu har vi det. Nästan som vi har. Robert, grattis. Du vann ju årets, eller Sveriges roligaste figur genom tiderna igår, va? Just det. Genom tiderna? Det är värt en applåd. Ja, eller någonting sånt. Mm. Nu ska ni spela Fångad på nätet som har gått för utsålda hus och folk har skrattat läppen av sig. Mm. Vad är det som gör att den... Har du hört? Ja, jag har hört det. Jag har inte sett den själv, men jag tänkte att jag skulle gå här nu när ni kommer till Göteborg. Ja. Vad är det som gör att den är så rolig? Ja, Robert. Vi är med i den. Ja. Nej, men det är väl en sån... när vi läste pjäsen första gången så tyckte vi att det var en fars som kändes väldigt fräsch och uppdaterad i dagens sådär, ja, samhälle. Och kändes, och ett riktigt bra slut har den också. Vilket faktiskt är lite ovanligt i fars. Mm, det brukar sluta när det är som snurrigast, ja, och så ingen orkar ljuga längre och så är det slut. Men här är det riktigt... Riktigt slut som... Ja. Och det här är väl en uppföljare också till på den som du gjorde förut? Ja, som heter den? Run for your wife i originalen. Två fruar för mycket. Eller att man behöver inte ha sett... De är inte alltid sådär, en fisk, nej, i väggen och hej, ja, går och, ja, och no. Vi har ett litet klipp som vi ska kolla på. Carina, berätta, sätt oss in i sammanhanget. Vad handlar det om? Ja, lite kort. Jag är ju en av fruarna. Han är ju bigamist. Just det. Han har två fruar. Och då är det så här att min son då ska träffa hans dotter. Alltså vår son ska träffa hans dotter också i annan del av stan. Och jag ska ringa dit för att tala om för den familjen att min son kommer dit, och han svarar i telefonen och hör sin andra fru. Just. Jag är på väg hem. Förstod du? Ja, du är på väg hem till säga är att det går inte att förklara helt enkelt. Det är jättesnurrigt. Jag har ett barn med en familj och ett barn med en annan familj, och så pendlar jag däremellan, för jag kör ju på, jag är frikörare, taxichaufför och... Du har mycket att göra, det förstår jag. Ja, just... Ska vi ta och titta på klippet? Mm. Vi kan göra det. Ja. Ja, hej, jag heter Katarina Nilsson. Hallå. Ja, bor inte här och fru Nilsson där? Nej. Det är Hong Kong. Hallå, hon funkar.
Linga inte detta lommajen. Vi har inte hämtat hemmat här inte. Förlåt, förlåt. Vi har inte god sina mat här. Ja, tycker jag. Hur länge ska jag vänta? Ja, det är värt en applåd. Folk skrattade här inne fast de inte hängde med alls i handen. Det där var obegripligt om man inte vet egentligen. Det. Mm. Hur är det när man spelar fars och sådär? Är det samma publik jämt som kommer? Eller är det, nej, det hoppas man inte, för då kan de inte. Nej, inte samma, inte samma likadan publik varje dag. Eller? Nej, det är väldigt olika faktiskt. Det varje, ja, fast jag måste säga att de skrattar otroligt mycket varje kväll. Det, ja. Men skrattar det, på samma ställe, eller? Ja, men det ingår i farsen, liksom den orkestreringen som en fars, ja, har, va? Att det ska, men det är väldigt mycket konsert faktiskt, ja. Men ibland är det olika, så, eller vi hör ju framförallt mycket. Det tycker jag är lite lustigt att man, folk tror inte att vi hör vad de säger och något, ja. Nu viskar ni där till exempel, hör jag. Ja. Man eller har, att man ser publiken, det tror de inte heller, men vi har superkoll. Mm. Men för du har sagt någon gång, Robert, att man kan höra om, eller veta om publiken kommer från till exempel Mälardalen eller om de kommer från Norrland. Eller Örebro. Men busslast. Ja, nej, nej, nej. Jo, men det kan man väl göra. Alltså, vissa, vad ska vi säga, alltså, om man är... om det är väldigt mycket applåder, man tycker det är lite reaktioner, och sen är det enorma applåder när det väl är slut. Ja. Då är det mycket... står det Umeå och Luleå på bussarna. Och, Jo, men det har jag faktiskt en kollega som var uppe och spelade fars på turné. Och det satt en kar längst fram. Och han rörde inte en min. Och så kom han bak sen och sa att, men tack ska ni ha, det där var det roligaste jag har sett. Va? Och då sa hon så här, ja, du skrattar ju inte. Nej, jag kan behärska mig. Ja. Så, där, va? Så det är lite så som norrlän. De kan behärska sig. Va? Och sen så visar de sen att... Fast det är roligare när publiken inte behärskar sig. Just. Mm. Men hur är det med fars? Det är väl en speciell teknik när man spelar fars? Inte det? Om du jämför med andra teaterformer. Jo, som vi sa, alltså, att det är ju det är som en orkestrering, det är väldigt, man ska helst ligga före publiken, och det är ju inte det här att man kommer ut så här, utan man är... Vad är det revy eller buskis då? Ja, då blir det lite buskis, så att säga. Och det är komedi, alltså, så farsen kommer ju från italienska farsa, som betyder tårta på tårta, alltså det så. Mm. Ja, det är väldigt noga med timingen, alltså att tiden, och missar man någonting lite sen, då står någon och går in för tidigt, för att det är, min cue kan vara en litet stön från henne. Ja. Men blir man avundsjuk på någon roll också, så här, om min roll är att pegga upp för den andra som får hem alla skratt hela tiden? Ja, alltså, det kan ju jag tycka, som tjej i farser är man ju oftast bollplank, va? Men sen är det ju det att man... Det är så i fars. Alla är viktiga. Va? Det är ju, annars blir ju inte Robert rolig om inte jag lägger upp bollen. Nej, det är så det är. Så är det. Någon måste göra det smutsiga arbetet. Ja. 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 Det är därför du är med här, Bimbolotto. Hörrni, det är premiär nu på fredag, va? Känns det pirrigt även för gamla cirkushästar som er? Ja. Ja, det är ju att komma till Göteborg och se hur mottagandet blir. Så får man inte tänka på om texten finns kvar i kroppen, jag har ingen aning, men man ska inte ta reda på det. Jag tror det sitter i kostymer mycket också när man sitter där. Ja, lycka till så mycket på fredag. Kör så rycker, jag ska komma och kolla. Nu är det dags att lotta ut lite fritidsartiklar, hobby och fritid. Ja, faktiskt, det spelar nästan ingen roll vilket fritidsintresse du har, så kan du få hitta någonting här i alla fall för 1000 kronor. Allt mellan himmel och jord, allt från plywoodbåten Flugan som man kommer ihåg till självlysande pennor finns att få för 1000 kronor. Om man nu har rätt lott som är 7924. 7924, grattis. Hallå, har vi någon med oss på telefonen? Hallå. Hej. Hallå. Hej, Rickard. Hej, vad heter du? Inge Jonsson. Ringer från? Koka. Hur stavas det? K-U-O-U-K-A. Det ligger långt bort i stan, va? Ja, jajamän, i Norrbotten, Jokkmokks kommun. Jag förstår. Du, vilket lådnummer vill du ha? Ja... Jag tror jag tar 10. Du tar 10. Ja.
Vad gör du där då i Koka? Koka, heter det så? Ja, Koka. Ja. Det är viktigt att man får in det där O-et. Jajamän. Eller hur, Inger? Ja. Inger, ska vi ta och titta vad det är som döljer sig bakom lådan nummer 10? Ja. Mm. ABBA! Oh. Gillar du ABBA? Jajamän. Det är jättebra det, för du har vunnit en komplett skivsamling med alla ABBAs skivor. Wow. Dessutom ska du få åka till Stockholm också från Koka i Norrbotten och se Mamma Mia, världens mest nu spelade musikal. Ja, oj. Det är inte dumt du, Inge. Nej, jättebra. Ja, och i här ligger också ABBAs Arrival-platta, kommer du ihåg den? Jajamän. Ingen Robert vill prata med dig. Hälsa till de som bor norr om Koka. De är över Koka. Tack så mycket, Inger. Tack. Hej då. Hej då. Ja, har vi någon med oss på telefonen? Hallå. Ja, hallå. Hej, vad heter du? Anna Steiner. Förlåt? Anna Steiner. Anna Steiner. Ja, jag är förkyld så jag har lite svårt att prata. Ja, jag hör dig, jag hör dig. Vad vill du ha för lådnummer? Ja, nummer 4. Nummer 4. Det var väldigt vad folk är förkylda nu för tiden. Ja, jag tror det. Jag är jätteförkyld. Du har ingen sån här hemkur som du brukar fixa med? Nej, men jag ska ta honungsvatten. Hundvattnet? Honungsvatten. Vad sa du? Honung. Ja. Honungsvatten? Ja, jag förstår. Det är jättebra. Ja, det brukar vara bra. Ta lite citron i också. Ja, då. Och så varmt. Ja. Och lite vitlök. Inte då är du frisk imorgon. Nej, inte vitlök. Jo. Nej. Jag lovar. Då är du frisk imorgon. Nej, då är jag dålig imorgon. Jättedålig. Strunt i det här, du. Nu öppnar jag låda nummer 4 här. Ja, tack. Guldkväll i Karlstad ska du få. Usch. Det får du krya på dig till dess. Den 5 november så kör vi Arena Bingo helt plötsligt, hastigt och lustigt, i Karlstad i Löfbergs lila arena där. Jaha. Bingolotto hela kvällen, hela lördagen där. Och då får du komma och bo gentilt och stort, spela bingo och så sen får du också shoppa för 10 000 kronor i ett av Sveriges största köpcentrum. Hoppsan, det var inte illa. Det gjorde inte ont någonstans. Nej, det lät väldigt bra tycker jag. Det låter jättebra. Då ja. Ses vi där. Det gör det, ja. Hej då. Tack ska du ha, hej. Och är man intresserad av biljetter till den här kvällen så kan man gå in på tv4.se, klicka vidare till Bingo Lotto, så står allt ni behöver veta för en härlig kväll i Karlstad. Hallå, har vi någon med oss på telefonen? Hallå. Hallå, ja. Hej på dig, vad heter du? Jag heter Åke Andersson. Äntligen, Åke. Ja, va? Äntligen efter alla dessa år. Hur länge har du spelat? Ja, det är minst 10 år. Du har spelat alla 10 åren? Jajamän. Och nu är det dags för en låda. Ja, första gången. Vilket nummer vill du ha? Nummer... ja, där låste det sig. Ja, vad ska man säga? 11. Nummer 11. Du såg det förra veckan också då. Då var det en kvinna som aldrig hade spelat förut i hela sitt liv som kom fram och fick en låda sådär. Ja. Det är skillnad på skit och pannkaka. Jajamän, ja. Du, ska vi kolla vad som döljer sig bakom 11? Det måste vi göra nu. Ja. Vad jobbar du med annars? Färg. Målarfärg. Målarfärg jobbar du med. Gör du målarfärg eller målar du? Nej, jag gör målarfärg. Jaha. Du, nu kollar vi på 11. Ja, det gör vi det. Gör målarfärg, det är stort. Ja, det är Pås på börsen. Känn på den här. 1970 så satte jag in 1000 kronor. Det är preskriberade brott. Satte jag in 1000 kronor på börsen som jag satsade. 1975 gjorde jag det närmare bestämt. Börsens utveckling, det vet du, den har gått upp och ner, men i stort sett så har den gått stadigt uppåt. Idag är den 1000-lappen som jag satsade värd, hur mycket tror du, Åke? 20. Ja. Du har vunnit 51 621 kronor. Oj, oj, oj. Tänk på det, Åke. Tack så bra. Ja. Tacka inte bjud igen, eller? Ja, det ska jag göra. Och det har vi räknat ut enligt alla konstens regler med alla index som man då behöver för det. Det har du gjort. Ja. Okej. Okay. Hej då, Åke. Hej då. 70-talet var ju inte bara päron i konjak och plankstek, utan det var också Mallorca-resor och sangria och sällskapsresor till Mallorca. Vem minns inte sällskapsresan, filmen där? Vi har en inringning på gång som är till en Mallorca-resa.
för 50 000 kronor. Den är bara ett telefonsamtal bort. 099 235 35 så får två personer resa till Mallorca. Du ska ha rätt slutsiffra på lotten bara. 3, 1 eller 9. Varje vecka så premieras en förening som har gjort extra goda insatser för bingolottoförsäljningen. Idag är det dags för Njurunda Ryttarförening. Välkomna hit! Ni har byggt ett helt ridhus för bingolottopengar. Jajamän. Det är stort. Hur många lotter måste man sälja då? Många. Kan räkna ut det lite sådär snabbt i huvudet? Nej, tack. Du, en sak som jag har funderat på. När man förtöjer en häst sådär, gör man någon speciell knop då? Eller snurrar man den bara ett varv runt stången? Halvslag är bra. Halvslag? Mm. Så att den inte rycker därifrån? Ja, precis. Ja. Mm. Det är bra om den står kvar. Du, det är klart att det är bra om den står kvar. Hur stort ridhus har ni byggt? Det är 20 gånger 40 plus läktar och lite sånt där. Och hur många hästar får ni plats med där? Samtidigt. Ja, det är nog många. Ja, men ni har väl hästarna inomhus samtidigt? Mm, eller? Men lektionen är för 8 hästar. Okay. Mm. Hur många är det som rider där? Drygt 300, nej, 200 drygt. 200? 300 medlemmar. Ja. Och de äldre tjejerna är schyssta mot de yngre tjejerna, nybörjarna och sådär? Absolut. För du vet hur det brukar vara i ridhus, va? Det brukar vara lite hierarki nej. Där. Vem inte får skrapa hon? Inte hos er? Nej. Alla är lika mycket värda. Stämmer det, tjejer? Ja. Jajamän. Ja. Ja. Ni har blivit, de har sagt åt er att säga det. 25 000 kronor har jag en stor bamsecheck på här. Mm. Som jag tänkte att ni skulle få. Vad säger du om det? Ja, det är jättetrevligt. En applåd, tack så tycker hemskt jag mycket. Det är värt, i alla fall. Tackar, tackar. Du, vad ska ni göra för de pengarna? Ja, kanske... köpa lite sadlar, kanske lite nya hästar, vet inte riktigt. Nya hästar? Ja. Blir inte de gamla ledsna då? Ja, blir de säkert. Men de kan få gå i pension också. Vad gör man då? Ja, säljer dem till någon som har dem. Ja, ja. Mm. Det blir inte hamburgare eller? Nej, inte av våra hästar. Nej. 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 Inte smörgåsmat? Nej, inte av våra hästar. Inte av Lillspitten och Gullfjompen? Ja, nej, inte dem. Nej, aldrig. Ja, tack så hemskt mycket. Grattis och tack så hemskt mycket. Lycka till med de nya hästarna. Ja, tack. Nu har vi massa tid över här helt plötsligt. Ja. Hörrni, hur ska ni bo här nere i Göteborg då? Nej, men det tänker vi inte ta. Ska ni flytta ner här med pick och pack eller? Nej, vi pendlar. Ja. Mm. Känns det skönt att flytta en sån här föreställning från Stockholm och flytta till en annan stad eller? Ja. Man märker det, det är ju helt samma, associerar finns ju likadant ut så man märker det knappt, men det är ju när man kommer ut från teatern. Ja. Sen har vi tid att umgås i ensemblen. Just det. Det är lite trevligt. Hur är det? Du gjorde ju, i Folktoppen igår var du med Veyron i åttan också. Du kommer ihåg den killen, va? Ja. Hur blir mottagandet här när du kommer med dig själv till Göteborg? Eller? Jag är nog förlåten vid det här laget, tror jag. Det ska nog inte vara någon fara. Men i början var det nog lite sådär. Undrar vad jag menar med det där. Ja. Och det är tydligt att jag menar att Göteborg är det konstiga. Så jag förstår inte vad de undrar. Men vi pratade tidigare om Norrlandspubliken och sådär. Är Göteborg, hur är göteborgarna, tror du? Bra publik. Men ja. Det är faktiskt, det är någonting som är väldigt bra på, så är det att vara publik. Ja, jag säga. Det är så. Det är mycket bra. Men, ni hör ju själva. Hörrni, ring in på våran Mallorca-resa 099 235 35 med telefonnumret 50 000 är den värd. Vi ses efter nyheterna. Hej så länge. Sista halvlek av Bingolotto. Applåderna dog ut så himla hastigt där. Jag är nästan lite rädd. Vi ska börja med att redovisa vinnaren av vår inringning. Resan till Mallorca för 4 personer, ingenting annat. Ett värde av 50 000 kronor. 2 veckor får Dennis Mattsson från Helsingborg. Grattis! Det är bra. Ska vi se om vi har någon tusch kvar i duttpennarna, för nu är det dags för treans bingo. En enkel rad ger nu 100 kronor. En 2 vågräta rader ger 1000 kronor i sportartiklar. Och hörnbingo
genererar en ny låt får man med och spela bingolotto gratis nästa vecka. Här är första numret. Lycka till där hemma. Någonting. Ja. Ivar 22 var det. Ivar 22. Niklas 44. 44. Och det var inte 22 det här, utan 27 tydligen. Ivar 27 första. Ivar 27 på första. Niklas 36. 36. Niklas 31. 31. Olof 68. 68. Gustav 50. 5-0. Gustav 51. 5-1. Hej hej. Olof 66. 6-6. Det är superchans Karina som ska göra en tre i den här halvleken. Bertil 15, 1-5. Och får du nu bingo så ring in på 099-575-75. 099-575-75. Lycka till. Olof 71, 7-1. Niklas 45. 4-5. Gustav 53. 5-3. Sköna 70-talsbilder. Niklas 40. 4-0. Niklas 33. 3-3. Olof 75. 7-5. Ivar 26. 2-6. Och där ser ni några av de grejer man kan få om man får två vågrätta rader. Då får man 1000 kronor i fritidsartiklar. Olof 67. 6-7. Ja, bingo på läktaren. Grattis. Gustav 49. 4-9. Olof 63. 6-3. Niklas 32. 3-2. Bertil 3. Enkel 3. Olof 61. 6-1. Bertil 14. 1-4. Titta, där smalde till. Bingo på flera håll tydligen.
Niklas 43. 4-3. Det är en bra utdelning idag, tror jag. Där var det bingo. Jag var ju så nära. Hörrni, om ni har vunnit, eller om ni inte vet om ni har vunnit eller inte, så går det jättebra att rätta sin lott. Enkelt och bra på internet faktiskt. Gå in på tv4.se/bingolotto, så knappar ni in ert lottnummer där, så vips, så får ni reda på om ni har vunnit en bil eller bara en ny lott eller vad det nu har blivit. Gör det, Betja. Hörrni, två av John Travoltas genombrottsfilmer kommer under hösten att gå som musikal i Stockholm. För två veckor sedan var ju Grease här och gästade oss. Strax är det dags för premiär av Saturday Night Fever med Markoolio och Andreas Lundstedt och många, många fler. Här är ett smakprov på vad man kommer att kunna se på den scenen in under hösten. Ge en stor applåd för Saturday Night Fever! You don't know why it's hard to bear. With no one to love you, you're going nowhere.
Saturday Night Fever, det där bådar mycket gott. Lycka till på premiären på torsdag. Herregud vad många låtar på så kort tid. Vad tyckte du om det där, Ingmar? Ja, det var mycket bra. Visst är det? Det var en väldig fart. Ingmar Andersson, ge honom en applåd från Hishult. Lådchansen. Jajamän. Du, förra veckan när vi hade en låda kvar bara, då visste alla som hade hängt med och kollat att det var en färgfemma som låda bakom. Just det, då fick jag vänta tills idag. Just det, för du låg tvåa i växeln där. Ja. Men du kommer fram och får komma hit idag. Jajamän. Och vi har två färgfemma kvar. Det är en höjdare. Ja. Du, 77, kommer du ihåg när Saturday Night Fever kom ut? Nej. Var du hemma då eller? Ja. För du har varit mycket utomlands och jobbat och sådär. Jo, det har jag varit. Berätta vad du har sysslat. Ja, jag har varit lite i... Sist var jag i Etiopien i 5 år och sen... Uganda och Somalia och Peru och Kongo. Det är de där länderna man har hört om på nyheterna och sett på nyheterna. Vad är du har gjort där? Jag har haft hand om transporter till svältområden och sånt där. Det är stort. Ja. Det är bra, Ingmar. Ja. Att göra en skillnad. Ja, just det. Du, vilket lådnummer vill du ha? Ja, jag tänkte klämma till med tvåan. Tvåan klämmer du till med? Mm. Vad gör du nu då? Du är hemma i Hishult. Ja, jag gör inte så mycket. Jag är lite intresserad av antikviteter och lite sånt där. Så att jag håller på lite sånt. Spännande. Ja, det är det. Ja. Har du affär och sådär också? Nej, nej, nej. Ska vi ta och titta vad som döljer sig bakom tvåan? Ja, det gör vi. Ja, visst. Ja. Vi kollar. Du ser lättad ut. Ska vi kolla vad som döljer sig bakom tvåan? Sesam, öppna dig. Du ska få fri bensin. Ja, vad bra. Det är bra. Ja. Med de här priserna. Ja, just det. Så. Och du... Det är, ser du den där antikviteten, en Jaguar E-Type? Ja, just det. Det var... Den drar väl ganska mycket i soppa, men du får bensin för ett värde av 20 000 kronor. Det är en årsförbrukning ungefär. Ja, det låter bra. Det ser du. Det är kanon, ja, Ingemar. Jag är jättenöjd. Ja, varsågod. Mm. Tack för det. Vi ska lotta ut solresor. Kolla vad du har för nummer på lotten, för här kommer det. Det är... Priser värda 5 000 kronor som 54 stycken solresevinnare får ta del av. Men man måste ha rätt lottnummer också. 59 800 eller 22 255 eller 11 746. Då har man chans. Då har man vunnit den här solresan. Hallå, har vi någon med oss på telefon? Ja, hej så Rickard. Hej, vad heter du? Jag heter Lars-Erik. Och ringer från? Ja, jag ringer från Karlskrona om du vet var det ligger. Ja, varför skulle jag inte veta var det ligger? Ja, det är många som gjort lumpen där nere för den delen. Just det. Men jag bor en liten bit utanför som heter Lyckeby. Ja, det visste jag inte däremot. Nej. Men Karlskrona hade jag tagit. Hade du, vad vill du ha för nummer på lådan? Du, jag provar med nummer 12. Nummer 12, ja, längst ner där. Vad sysslar du med på fritiden annars då? Ja, du, jag är pensionär. Ja, men du har väl fritiden då? Ja, det är lite fisk och sånt där och naturen. Ja, fiskar du eller säljer du fisk eller vad? Nej, jag fiskar själv. Du fiskar. Ja. Du, ska vi kolla vad som döljer sig bakom tolvan? Ja, tack. Är du med? Ja, okej. Okay. Färgfemman. Lars-Erik. Ja. Tack för det. Nu är det dags. Ingen ja, det är fint för att säga då. Äntligen färgfemman, eller? Ja, ja, just det. Så ofta som du är med här och får lådor så är det skönt att få en färgfemma för en gångs skull. Du, vad vill du börja med för nummer? Du vet reglerna, antar jag? Ja, ja. Fem färger, får du par i färg så är leken slut. Det är det, ja. Du, jag börjar med nummer 12 igen. Du fortsätter på 12, va? Ja. Det finns ju en miljon här någonstans också bakom. Hoppsan nu. Ja, och bilar och grejer. Men du får börja med mat för 5000 spänn. Det var ju inte dumt. Det är inte dumt. Nej. Det räcker väl någon vecka eller två? Det gör jag. Vad vill du ha för nummer nu? Ettan tar vi. Nummer ett. Då ska vi se. Oj, oj. Är du mycket ute och kör bil och grejer? Ja, ibland. Ibland? Nu har du i alla fall fått en årsförbrukning. 20 000 spänn. Tack. Ja, tack. Jag bara står här som en jultomte och delar med mig av allt som finns här bakom. Jaha. Vad vill du ha nu? Nio. Nummer 9, ska vi se. Tänk om det är miljoner, Lars-Erik. Tänk om det är miljoner. Ja, tack du. Ja, men det är resor för 35 000 kronor. Tackar. Det är inte fy skam. Nej, du, jag är jätteglad. Du går fram som en slottemaskin här i färgfemman. Ja, du. Vi fortsätter. Det gör vi, du. Vi tar nummer 5. Nummer 5.
En bil skulle väl passa bra till den där bensinen, va? Ja, tack. Men du får äta, du. Nej, det får du inte. Där åkte den bort, för där fick du ju färg. Ja. Men du får nöja dig med 5 000 i mat, 20 000 i bensin och 35 000 i resor. Det kommer man långt med. Ja, tack och så mycket, Rickard. Hej då, Lars-Erik. Hej då. Hej. Lådchansen, mina damer och herrar. Strax har vi bara en låda kvar här. Ta chansen. Om du har en lott så räcker det. Då får du ringa in på 099-231-31. 099-231-31. Så har du chans på den sista lådan. Och det är ju bra med grejer kvar här faktiskt. Då ska vi se om vi har med oss någon på telefon. Hallå. Hallå, hallå. Hur är läget? Det är bara bra. Vad heter du? Var ringer du ifrån? Jag heter Carina Liv och ringer från Bodås. Var ligger det någonstans? Det ligger utanför Hofors, mitt emellan Sandviken och Avesta. Just det, men du, heter inte Hofors? Oh, det gör det väl kanske. Ja, man säger inte Hofors. Eller? Det beror på var man kommer ifrån. Ja, du kommer söderifrån. Nej, jag är uppvuxen på den här platsen. Är det sant? Jag är från Gävle, har alltid sagt Hofors. Ja, jo, precis. Hofors. Gävleborna, de pratar lite annorlunda. Carina, ja. Nu slutar vi snacka. Vad vill du ha för låda? Ja. Nummer tre. Nummer tre? Ja. Hur är läget i Hofors då? Jo, det är bara bra det. Ovacko där. Ni har ju Sveriges tråkigaste infart i Hofors. Ja, precis. Men nu jobbar jag i Sandviken. Ah, och då vet du vad jag jobbar någonstans. Ja, ja, vi behöver inte snacka mer om det. Nej, nej, precis. Nej. Du, vi tar och öppnar lådan. Ja, gör det. Oj, den här är rolig, ser du, Carina. Ja, den ser han ut att vara. Nu är det jag som ska få välja vad du ska vinna. Det låter bra. Vad gör du på fritiden? Ja, allt som har med idrott att göra. Du är en idrottande tjej? Ja, för mina barn överallt. Hur gamla är de? 12 och 15. Just det, du fick tänka till lite grann där. Ja, jag hade precis varit med henne på fotboll idag i Ockelbo. Du, vilken typ av idrott håller du på med då? Jag motionerar bara lite till husbehov. Ja. Men annars är det fotboll och hockey som gäller. Bor du i lägenhet eller bor du i radhus och villa? Villa. Villa? Ja. Stor gräsmatta? Ja, då. Mycket? Ja. Mycket tråkigt att klippa? Ja, precis. Ja. Det får sambon göra. Det får han göra? Ja. Och, men inomhus då? Det hjälper vi åt med. Det är ditt revir? Ja. Du, det känns som att ni har väl ganska nära till... Är det Ockelbo som har en ganska bra golfbana, va? Ja, men Hofors har ju Hofors en av Sveriges vackraste. Det är ni som har den. Spelar du på den, eller? Nej. Nej. Det ska jag göra när jag blir pensionär. Ni har tid. Ja, okej. Okay. Mm. Då tar vi inte den nu. För jag tänkte ge ett grönt kort på Mallorca. Ja. Med en shoppingresa i Barcelona. Men den får du inte. Nej. Vad får jag då? Ja, sen tänkte jag också att du kanske skulle vilja åka med dina barn där till min favoritnöjespark i Cedar Point utanför Ohio. Ja. Eller i Ohio ligger den här. Det är berg- och dalbanornas mecka, kan man säga. Men det känns inte heller som att det är du, Carina. Nej, för det. Nej. Och min sambo som älskar berg- och dalbanor. Ja, men nu pratar vi med dig här. Ja, precis. Du ska få en självgående gräsklippare. Det är bara att lägga en slinga runt gräsmattan så klippen där går som en get hela dagarna. Och dessutom ska du få en självgående dammsugare också. Oj. Så du kommer hem till ett nysuget hem varje dag. Men det låter spännande. Visst är det bra, Carina? Ja. Kan du ägna åt barnen istället? Ja, precis. Ha det bra. Ja, tack så mycket. Hej då. Hej då. Det är kanonvinst det här. Hallå, har vi någon med oss på telefon? Hallå? Ja, hallå, Rickard. Hej, vad heter du? Det är Jane Wern från Åtvidaberg. Förlåt? Jane Wern från Åtvidaberg. Ah, Jane Wern. Ja. Hej, från Åtvidaberg. Ja. Gamla fotbollsmetropolen. Precis. Du, vad vill du ha för låda? Jag tar nummer 5. Nummer 5. Det är spännande. Du, det är Ralf Edströms gamla hemtrakter du. Ja, precis. Ja. Ska vi öppna lådan och kolla på en gång här? Ja, det är lika bra. Färgfemman, Jane. Det var bra. Nu ska vi spela. Det är de stora lådorna som går nu, du. Sitter du ner, Jane? Ja. Det är bra, för här kan det hända grejer. Du kan bli miljonär nu. Ja, det låter jättebra. Vad ska vi börja med för någon? Ja, vi börjar med nummer 11. Nummer 11, ska vi se. Vet du vad du helst vill ha i färgfemman? Ja, det är en miljon. Ja, det är klart. Vad dum fråga. Men du får mat för 25 000 kronor till att börja med. Jaha, tack så mycket. Och om du såg på färgfemman alldeles nyss så vet du vilket nummer du inte ska ta. Ja, precis. Mm. Då tar jag nummer 17. Nummer 17. Ska vi se om det är någon miljon där. Nej, men du får resor för 5 000 kronor igen. Det är väl skönt? Ja, tack. Då tar vi nummer 23. Nummer 23.
Spelar du Bingolotto mycket eller? Ja, det har jag gjort. Jag har nog spelat nästan hela tiden. Jaså, men då är det väl på tiden att du får komma fram och... Ajs! Jane, jag är hemskt ledsen. Jaha, ja, men det är bra ändå. Det är bra ändå. Ja då. Så talar en sann kämpe som har vunnit mat för 25 000 kronor och reser för 5. Ja, det är väl bra. Det är ödmjukt. Ja. Hej då, Jane. Tack och hej. Vi ska låta ut en bil också. Det är en Volvo S60 som söker ägare. Det är 261 000 kronor i form av ett ypperligt fordon för hela familjen. Bara man har rätt lott så. 3681, 28 904 och naturligtvis är det upplyst make-up-spegel i passagerarsätet också. Vem trodde något annat? Den här lotten är såld i Älmhult. Älmhult i Småland, i möbelriket. Lådchansen har folk ringt som tokiga på. Våra växlar har nästan smält. Men hallå, en har vi med oss. Hallå? Ja, Evert. Hej, Evert. Ska du ha lådan eller vill du komma hit nästa vecka? Jag kommer gärna ner nästa vecka. Du kommer ner nästa vecka? Ja. Ses vi då? Ja. Hej så länge, Evert. Tack, hej. Hej då. Då ska vi se vem vi har med oss nu. Hallå? Ja, hallå. Hallå, vad heter du? Ja, Peter Englund. Nej, är det Peter Englund? Den Peter Englund? Karl den 12, alltså historie... Peter? Ja, nästan. Nästan? Ja, nej, det hur nära det då? Är det inte. Va? Nej, det är det inte. Nej, det hörs nej. På rösten nu. Ja. Du ska få den här lådan. Ja, tack. Och det är väl lika bra, istället för att vi håller på och snackar, att vi öppnar den på en gång. Ja, det gör vi. Nu händer grejer här. Nu måste du vara mycket uppmärksam för en avancerad låda. Okej. Okay. Ja. Att klicka två gånger. Ja, just det. Kolla. Jaha. Grattis! Du har vunnit Sverigelottens hemliga låda. Du och vän ska få åka på ett riktigt härligt Sverigeäventyr värt cirka 20 000 kronor. Och inte nog med det. Du ska också hålla tummarna för Lisbeth Aronsson från Mariestad. Hon sitter i studion eftersom hon skrapar fram 3 kronor på sin Sverigelott. Och strax ska vi se hur mycket hon vinner. Ju mer kontanter hon skrapar hem, desto mer vinner du. Nu håller vi tummarna för Lisbeth. Ja, visst håller vi tummarna. Hej Lisbeth, hur är läget? Jo, det är bra. Ja, det är klart att det är bra. Du har minst 50 000 kronor. Du kan vinna ända upp till 7,5 miljoner kronor. Har du fattat vidden av det? Nej, inte riktigt. Nej. Du, är du med på telefon också, Peter? Jajamän. Har du fattat hur det här går till? Ja, på ett ungefär. Det tror jag väl. Ja, det som Lisbeth skrapar fram får du motsvarande 10% av då. Okej. Okay. Förutom den resa du redan har fått också. Jag har fått en resa med. Ja, det är mycket grejer i det här momentet. Så det är en romantisk helg på Torskogs slott med helpension också. Ja, det låter väldigt fint. Värde 20 000 spänn, så det har du redan. Okej, okay, jag tackar. Och Lisbeth har 50 000 kan man säga, mer eller mindre. Men det kan bli mycket mera här nu. Är du med, ja. Peter? Jajamensan. Då ska du få ta en låt, Lisbeth. Ja. Ska jag få sätta mig ner också, trevligt. Hade du räknat ut? Är det något speciellt eller? Nej. Nej. Du bara kör på. Jag känner mig för. Ja. Gå på kvinnliga intuitioner. Ja, visst. Kan jag börja? Ja, skrapa på du. Tänk om det skulle bli 7,5 miljoner. Hur förbereder man sig på det? Det går inte. Nej, det är ju helt omöjligt. 500 000 är inte fyrbubblan det heller. Nej, då. Ja, 10%. Peter håller på att förklara. För... Ja, jag får 10%. Vi svarar så, Peter? Ja, då. Titta, det är 7,5 miljoner. Oj, oj, oj. 50 000. Ingen fler sådana. Nej. Men det är inte kom dåligt. Igen, Lisbeth. Det är inte nej, dåligt. Det är inte dåligt. Naturligtvis inte. Men du vet, har man chans på 7,5 så. Jo. Där har du 2 miljoner. Där har vi en 50 000 till, va? Ja. Mm. Då ska vi se. Och där kommer 7,5 miljoner. 2 7,5 miljoner. Lisbeth? Ja. Nu pirrar det lite grann, va? Usch, ja. Du får skrapa på lite grann där. Du har 500 000 till där. 2 500 000 här. 2 2 miljoner. Det kommer att avgöras på sista här nu, Lisbeth. Va?
Håll i hatten nu, farmor. Nej! 50 000. Det blev 50 000. Men det är inte så dumt. Nej då. 50 000 kronor till dig. Och 5 000 kronor till dig, Peter. Plus den här resan med 20 000 kronor. Ja, tackar så mycket. Tackar du. Så lottar vi ut Sverigelotter så länge. Du vann ju den här, din lott på en sån här utlottning. Har man slutsiffra 625 eller 513, då har man också vunnit Sverigelotter, som gör att man också kan bli en högvinstvinnare och få komma hit till studion. Tjenare Carina. Nu är sanningens minut kommen. Nu ska vi starta hjulet här. Ja. Hur många snurr har du valt? Tre. Tre snurr, ja. När man ändå är här, eller ja, hur? Ja, visst. Mm. Under tiden medan hjulet snurrar så ska vi kolla vem det är som får komma hit och spela Superchansen nästa vecka. 3689 är serien, 53140 är lotten som du har som får komma hit till Göteborg och spela Superchansen med mig. Kan vinna ända upp till 9 miljoner. Nu är det mycket pengar på spel här. Gagnef är det som har sålt den lotten. Nu Carina, ska du få trycka. Tryck stopp nu ordentligt. Ja. Det går inte att räkna ut det här ändå. Nej. Det är bara att trycka. Du är hemsamarit annars? Ja, vårdare. Ja. Lokal? Nej. Nej. Vad heter det? Vårdare. Vårdare heter det. Du jobbar på ett servicehus. Just det. Men det vill inte du prata om nu, va? Nej. Nu vill du bara ha... Nej. Elakingen är... Den är passerad. Men... Oh. Stanna nu på miljonen. Stanna nu på miljonen då. Carina. 500 000 har du i alla fall. Det är mycket pengar. Ja. Herregud. Och när du känner dig manad så är det bara att trycka. Ja. Det går inte att räkna ut. Nej, jag lovar det. De har gjort det här så snillrikt. Så det spelar ingen roll vad man elackningen eller miljonerna är när du trycker. Det är slumpen som avgör det här. Elackningen, ska jag säga, den är värd 300 000. Ja. Men det behöver ju inte du oroa dig för. Nej, inte än. 500 000. Titta. 750 000, Carina. Det går ju som på räls det här. 750 000. Nu är det sista. Ja. Nu är det sista. Ja, nu. Blunda och kör bara. Du, jag stödjer dig hela vägen. 750 000. Ja. Ska du göra jag vet inte, en resa. Titta. Elakingen är passerad. Kommer det upp en 2 miljoner? Kommer det upp en 2 miljoner? Kommer det upp en 2 miljoner? Det vore ju så snyggt om den gled. Ja! Oj, Carina! Det funkar bra! Vad är det någonstans? Där är ni. Kan också bli miljonärer om ni tittar på Bingo Lotto nästa vecka. Tack och hej, då kommer bli Frank Sinatra kväll, Anders Berglund, Jill Jonsson och jazzgolfaren Svante Thuesson. Hej då! Bingo Lotto presenterades av STS Solresor, Coop med mera och Volvo.